Idag har vi kokat sylt. Det blir drottningsylt. Och sen har vi lagt in rödbetor som vi ska ha till kalopsen nästa vecka. Och sen har vi skurit kött som vi ska ha till kalopsen. Gotlandsveckan är ett politiskt beslut som då avdelning måltid har fått i uppdrag och få till. Och då är det då fokus på lokala producenter. Det är 11 000 av våra kunder i Region Gotland som då ska ha mat med fokus på de gotländska råvarorna. Vi har ju mycket gotländska råvaror utöver, inte bara denna veckan. Men nu är det allting en hel vecka, vilket är en utmaning med att vi inte har någon fisk på Gotland. Och ingen kyckling. Det utmanande har faktiskt varit då att alla köken ska kunna arbeta med de råvarorna som vi har bestämt, i och med att det inte finns något förädlat och färdigskuret, varken på kött- eller grönsakssidan. Jag ser mest fram emot den långbakade fläskbogen med gotländsbröd och gurka. För att jag tycker det låter väldigt gott och jag gillar den typen av matlagning. Och så ser jag även fram emot linsfärslimpan. Jag tänker nog på fredag nästa vecka när vi ska ha korv. För det tycker ungarna är väldigt gott. Och jag tycker det är gott med korv också.